Hej och välkomna till Logos recenserar, och jag gör det för din skull. ...2017 har varit ett väldigt bra filmår. Jag har sett över 200 filmer, många gamla och många nya, och jag har äntligen min topp 5. Så jag bara betar av dem och säger varför just jag tycker om just de här filmerna. På femte platsen, Get Out. Det är en film av Jordan Peele som bara kom så där. Och det var så här: shit, vad det här är bra. Det är riktigt bra skrivet, det är bra utfört, det är smart, det är bra skådespeleri och den är väldigt stämningsfull och sätter en ny twist på det här med skräckfilm, thriller, och det är en sån film som man måste se om man tycker om skräckfilm eller thriller. Då ska man se Get Out, och det är därför den är på min femte plats. På plats nummer 4 så har vi Dunkirk. Det är en film som jag inte såg fram emot, hade inga som helst förväntningar på den eller längtan att se den. Men jag fick en inbjudan att se den i 70mm, så jag gjorde det, och det var så här: holy shit, vilken film! Ljudet var så jäkla pampigt, bilden var kristallklar, men det jag tyckte om filmen var att den är från 11 år om jag minns helt rätt, men det är typ nästan ingen droppe blod alls i filmen. Det jag tyckte också om det är att de har ingen som helst backstory på sina karaktärer. Den bara kör igång. Man får följa med i det som händer. Och det är tre stycken historier berättade samtidigt. En från land, en från havet och en från luften. Med hur det hela flätas ihop. Och hur ljuddesignen är och hur berättandet är med filmen. Jag var så helt blown away. Det var så jäkla bra. Och det var bara, shit. Jag är glad att jag såg den här i 70mm i Göteborg. Och den här filmen var en sån film som jag tog min farsa att se på sen i Varberg. Och han sa att den filmen var jättebra. Men han hade klagat på det var att ljudet var för högt. Och jag kan hålla med till viss del, för när den här Spitfire kommer, det är verkligen shit vad det känns. Och även om det inte är så här grafiskt brutalt, den behöver inte ha det. För man hör saker och det man inte ser, det är tillräckligt läskigt. Så skrämmer nog för att veta, shit, där vill man aldrig någonsin vara. Och Dunkirk hamnar därför på en fjärde plats. På tredje platsen hamnar Split, som jag har här. Split. Den här filmen såg jag fram emot, för jag tycker om Emma Chamberlain. Han började på topp, hamnade en lång lucka ner, alltså svacka. Och sen sakta tog han sig tillbaka, och sen så kom Split. Och James McAvoy är i huvudrollen, och jag tänkte, det här verkar intressant. Och när jag såg den filmen, det var så här: holy shit, detta är så jävla bra. Det är en stämningsfull thriller. Jag ska inte säga någonting om filmen, jag ska inte spoila den heller. Men det är en väldigt välagerad film. Och som typiskt Emma Chamberlain som han gjorde förr, det är samma sorts stil här. Och det var när filmen var klar, jag hade gåshud hit upp, kan jag säga. För den kom tidigt i år, och jag sa, det här kommer redan vara årets bästa film. Men jag har kommit några nya som är bättre. Men just Split är riktigt förbannat bra film. Den är välgjord. Det är snyggt vackert foto, menar jag. James McAvoy borde ha en Oscar-nominering för sin prestation. Denna filmen är så jävla bra att jag har sett den hur många gånger som helst detta året. Och därför är Split på min tredje plats. Det är nu det börjar bli svårt för mig. För jag har två stycken filmer som jag vill egentligen ha på första plats, men jag kan bara ha en på första plats. Och på min andra plats, det är en film som är en uppföljare. Ja, det är en lång film med serier. Och ja, jag bara visar det. Logan. Den här filmen ville jag ha på första plats. Jag hade den på första plats tills det kom en annan. Men hur som helst, Logan är en film som... det är det sista kapitlet. Vi har följt den här karaktären i 17 år om jag minns rätt. Och Hugh Jackman, han gör en sån jäkla bra prestation, Old Logan. Och den är brutal, den är rå. Det är en westernfilm med superhjältar. Och Daphne Keene, de introducerar henne som hennes första prestation. Hon säger inte ett ord typ inne i halva filmen. Det var så här: wow, detta är så bra. Det är stämningsfullt. Och det är första gången en superhjältefilm får mig i tårar. Jag var så här, jag verkligen fick tårar i ögonen och bara, shit, det här är så bra. Och den här filmen har det bästa slutet, de bästa 30 sekunderna någonsin, alltså inte någonsin, men de bästa 30 sekunderna i en film i år. Och just Logan, det är en karaktär som vi har följt väldigt länge. Vi har sett honom i X-Men och X-Men 2, 3 och The Wolverine. Han har varit upp och ner,
Men detta avslutet som han fick med den här filmen, det är guld värt. Och jag tycker han borde ha en Oscar-nominering, eller ha en Oscar för sin prestation i den här filmen. Så bra tycker jag att den är. Men att det handlar på en andra plats, det är för att den här filmen är en uppföljare, det är superhjältar. Jag kunde sätta hela listan med superhjältefilmer, men det blev så här i alla fall. Och därför är Logan på en andra plats. Det är en riktigt, riktigt, riktigt bra utförd film som är känslomässigt, och den är väldigt blodig och brutal, precis som Wolverine ska vara. Och det är ett värdigt avslut på Hugh Jackmans prestation som The Wolverine. På första plats kom en överraskning faktiskt, för som jag sa innan, jag hade Logan på min första plats, men sen så kom den här filmen från ingenstans. Jag såg den och det var bara shit, jag verkligen smälte. Och det är såklart Brixby Bear. Den här filmen, den är gjord av Dave McCary, och vi har Kylie Mooney i huvudrollen då. Och jag kan tyvärr inte berätta nästan någonting av vad den här filmen handlar om. Det är en sån film som man måste bara se utan att veta någonting om den eller se någon trailer och bara följa med resan. Och det var så jag såg den, och den verkligen, den förstörde mig, för det är en dramakomedi som är lite sorglig, den är vacker, den hanterar olika saker så, och den har väldigt, väldigt vacker musik, och det är bara musiken så här jättebra. Ni ska få ett smakprov här. Och här får ni ett smakprov på musiken. Den här filmen är, det var verkligen som finns som berörde mig djupt in i hjärtat, för jag kunde känna igen mig så väl i den här filmen. Och jag kan berätta lite vad det handlar om utan att spoila någonting, för filmen har många överraskningar och det får man upptäcka själv. Men det handlar om en kille då som spelas ut av Kyle Mooney, som han är inte besatt, men han det enda han vet i sitt liv, det är en tv-serie som heter Brixby Bear. Det är hans allt, det är hans liv, det är hans Star Trek, det är hans Star Wars. Det är det enda han kan. Han bryr sig inte om omvärlden, han bryr sig inte om folk så. Detta är det enda. Det är hela hans liv kretsar kring den här tv-serien. Och en dag så slutar tv-serien att sändas. Och hela hans värld vänds upp och ner. Och mer vill jag inte säga, för det får ni faktiskt upptäcka själva. Men tro mig, bara se filmen. Kolla inte på någon trailer. Läs ingenting om den. Bara se den. Och bara njut. Denna filmen kom som sagt från ingenstans. Den berörde mig så djupt att den hamnar rakt in på första plats. Och det där är min topp 5-lista på 2017 års bästa filmer. Och det var min lista för 2017. Jag är jättetacksam för att ni har sett mina videos här. Ni har stöttat mig, ni har kommit med feedback så att jag kan utvecklas och så. Och jag önskar er alla en god jul och gott nytt år. Så kör vi stenhårt sen, 2018 blir det. Och som vanligt, det finns en knapp här någonstans som ni kan trycka på. Gilla, följ mig, dela, så missar ni ingenting nytt. Och med det sagt så säger jag 2017, it's a wrap. I alla fall med topp 5. Hej då.